Hej så. Hej. Jeg hedder Yvonne, og det her er min mand, Jon. Jeg hedder Thelma. Kom med. Har I haft en okay tur ud og så videre? Ja, ja. Det var hyggeligt, at I kunne komme. Ja, det er spændende for os. Jeg har altid velat se min mand med en anden tjej. Men vi skulle ju känna oss trygga med den tjej som vi har betalt. Ja. Jag vet godt vad du menar. Och jag kan lova för att det ska jag också kun den här en gång. Jag har speciellt valt jer till den här upplevelsen. Och det är sådan att min man han är tit på förretningsresor och så vidare och så vidare, så jag kan utleva min sexfantasi och så tjäna en lille smule extra. Ja, men tänk om han kommer hem här mitt i jakten. Det är ingen chans för. Ja, ja, men jag var det. Hur ska vi? Jag sätter en video på och så tror jag måske lite det hela kommer av sig selv.